Hej hej och välkomna till Duel the Gaming som, ja, vad är det här för spel? Det är just det, Minecraft, ja just det. Jag glömde bort att det var Minecraft. Jaha, nej, gör inte det. Jag lovar, nästa gång ska jag komma ihåg det. Tack. Vi håller på och testar en liten uppdatering som kommer alldeles strax. Den heter 12W50. Det står upp. Den heter 12W50A, det står upp i vänstra hörnet här. Ja! Där står det, ja. Ja, coolt. Mm, såg du det? Ja, såg. den finns ute nu och nedladdningslänken finns i beskrivningen. Ni går ju på mojang.com eller klicka på länken nere i beskrivningen, ja. Precis. Det här är alltså inte en mod utan en förhandsvisning av vad som komma skall i 1.4.6. Ja, det blir så bra! Mm, det blir det. Ja. Det finns en del coola grejer här. Dels så har vi skrivit upp lite på skyltar här, ser vi. Mm. Det är en chantande böcker i Dungeons och Villages. Just det. Det ska bli lite roligt. Titta inte i den lådan, tack. Nej, då tittar jag inte i den. Jag har förberett lite och lagt böckerna i mitt inventory redan. Okej. Och det är en ny enchant här som heter Thorns som finns i 1, 2, 3. All right. Den lägger man på armor och den gör så att om du har den på dig och jag slår på dig. Oj, nu fick jag upp någonting här. Va? Vad fick du? Dina gamla mjölktänder. Nej, det var ingen som skulle se dem. Ska jag lägga dem under kudden? Nej, men om du har den här på dig, vilket du ska ha, hade jag tänkt. Oh. Och sen slår jag dig, så ska jag skada liv. Då provar vi, då sätter jag på mig. Och hopp. Thorns betyder taggar, så du har väl, det ska väl föreställa att du har taggar på din rustning. Okej. Okay. Så då provar jag och slår. Au! Nej, nu är jag creative så det går inte. Game mode 0. Så. Au! Au! Aj. Där blev du skadad. Ja. Aha! Oh, nej, du. Nej, nu ramlar du ner. Ja. Nu spammar jag lite. Jag får det! Oh, jäklar! Slog du mig? Nej, jag slog inte. Ja. Oh, jäklar vad jag for iväg, såg du? Den är my face to your fist style. Ja, precis. Jag skadar en hel del här. Man kan också lägga till Unbreaking enchant på alla saker som har durability. Det är coolt. Till exempel en hoe eller en shears. Det funkar till och med på armor, vilket är helt fruktansvärt jättebra. Okej. Jag tycker en diamantarmor är för dyr för att ta slut så fort som den gör. Men den här rustningen, den är inte värd så mycket, alltså, att jag kastar ut. Ja, kasta skiten, det är ingenting att ha. Såg du förresten nu? Ja, det såg jag. Det var i 3D. Mm, det kanske du kan ploppa ut någonting. Kolla, en diamant i 3D. Åh. Och kolla här när man stackar dem, för att de läggs i samma hög här. Så det blir 2, och när man lägger mer, så blir det 3. Ja, nu är det 3. Och så blir det 4! Det blir 2 stackar, det är 2 högar. Ja, det var 2 högar. Svinbra det här. Jag tänkte visa också att om man har en hel stack i sitt inventory. Mm. Eller vi. Det kommer upp en liten text där om man scrollar över saker också, glömde jag säga. Det är så jävla bra här. Lägger vi ut lite skit här. Så, kan vi titta. Dead bush, fern, piston och wool. Yes! Det går att stänga av det där någonstans inne i menyn. Jag kommer inte ihåg vart, men det och går. Och så var det ju det där med kontroll och kasta. Så kastar mot den här stacken. Om man trycker kontroll och sen sin kastknapp så blir det plopp. Kommer alltihopa ut. Skitbra, så slipper man trycka på inventory-knappen och gå in där och slänga ut. Mm, precis. Och de här 3D-items, det går att stänga av om man inte har på fancy, utan om man har på fast istället så blir de som vanligt och blir så här tunna så de inte syns uppifrån och underifrån. Ja, precis som vanligt, ja. Ja. Det var ju det. Thorns, 3D-items och enchantade böcker i Dungeons and Villages. Du har ju visat lite fyrverkerier i den förra videon. Mm, nu har de ju varit så roliga så att de har lagt på ljud på raketerna. Ja, det är så fantastiskt. Kör! Ja, då kör jag. Ja. Det var ett mål i vägen, jag ser inte. Ser du? Tur att jag inte har något. Vänta, jag ska sätta natt här så. Ja! Så! Oh, kör din raket då. Kolla här med min superraket! Ja. Åh! Vad äckligt. Kräkraket! Ja, den är så snygg. Det är fin bas i det. Mm! Boom. Riktigt då och fin. Ska vi... Ska vi slå på det här, eller? Ja, kör! Ja.
Jag kollar bakom. Ja, kolla, det måste vara. Har du kanske någonting som har hänt? Ja, det måste vara. Jag vet inte om det är du som har tagit bort någon redstone. Håll på och pilla. Vi har gjort, håll på och lekt där med massa raketer. Ja. Nej, men jag har ju hittat felet. Hittar du felet? Ja, visst. Ja. Nu jäklar. Ah! Ah! Stopp det! Vad? Jag brinner! Nej! Ah! Nej! Det är ditt fel, du sa inte att eld var varm! Åh oh! Oh, nej! Nej! Nu har vi förlorat honom. Då får vi nog ta och titta på de här fina raketerna istället. Skiter vi honom. Han får ligga där nere. Oh, jag lever! Nej, det gör vi inte alls. Åh, oh, det är så vackert. Jag skickar nödraketer! Ja, skicka nödraketer. Jag ser dem. Hjälp! Hjälp, jag är strandad. En strandad val. Skicka en nödraket. Nej, det är slut. Jag får tända eld. Oj. Det brinner jag igen. Ja, det här är fint. Ja, det var kul. Det är en bra uppdatering. Det kommer bli asbra när allting är klart. Mm, man har ju inte så stor nytta eller någonting av raketerna, men jag känner att de är faktiskt roligare än allting annat än så länge. Ja, absolut. Det är sådär en ny sådär rolig grej bara. Mm, precis. Det är helt annorlunda ifrån allting annat de har gjort förut. Mm. Och det är så fint. Och det är creeper ansikten här och allting. Ja. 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 Tack för att ni har tittat på oss. Och denna mina lördagsgodis blir det väl, antar jag. Eller? Det blir det. Mm. Och kanske en liten tumme upp om videon uppskattas. Okej, okay. Så. Ja. Och sen kan ni gå in på facebook.com /dualthegaming. Och om ni vill ha en kopp eller en stringtrosa eller en t-shirt, så kan ni gå in på dualthegaming.spreadshirt.se. Kan man köpa lite roliga saker där. Yes. Ja. Då säger vi hej då. Oh. Hej då. Hej då. Thanks for watching.